Jag ska höja din, tror jag. Du får tala väldigt nära den, tror jag. Jag får tala väldigt nära. Den roligaste ljudtesten i världen gjordes av Ronald Reagan. Ja. Har du hört det? Nej. Han förbereder ett tal till nationen i Vita huset. Och där reportrarna håller på och ställer upp kameror och sånt där. Och så säger han, du vet ju att jag är lite gaggig. Det var någonting jag skulle göra i slutet av talet. Ja, jag skulle trycka på den röda knappen, så. Ja. Vilken isande vind genom West Wing. Ja, det var ju en president med humor och lyckas ju dessutom göra USA till en ny, stark, aggressiv imperiemakt där, ja, på några år. Din bok om dig själv och skrivandet, du var tvungen att lägga till en väldigt massa sidor här i den nya pocketupplagan. Hur kändes det? Jag var inte ro för stridiga känslor. Det handlar alltså om Expressens KGB-affär, men den är ju väldigt bra, fantastisk story. Ja, som story är den ju. Och jag skrev 10 rader om ett av många misslyckade försök i spioneriavslöjarbranschen. Jag menar, det finns ingen reporter som har misslyckats med så många spionreportage som jag. Men då, med det jag visste, så var det värt 10 rader. Men sen kommer Expressen med ett fantastiskt dokument. Och ovanpå det så lägger de 50 sidor personförföljelse av ett slag som man sällan skådat. Och då blir det ju en väldigt bra story. Och då, den skulle ha varit med från början, men det kan den ju inte bli. För att, utan liksom, storyn är alltså egentligen Expressens skrivande. Det är inte själva, det är inte själva historien som är intressant, utan det var det som hände när de gjorde om det till KGB-agent. Ja, det känns som att plötsligt enas journalistkåren om att du är en rosa giraff. Man säger, va? Du vet väl att jag inte kan vara giraff? Jag talar ju till exempel. Ja, du är en rosa giraff som talar. Och sen har du i 40 års tid har du förtigit att du är en rosa giraff. Och så där, och plötsligt är alla överens. Och det känns som en sån där riktigt sinnessjuk mardröm. Ja. Men är det inte lite det sjuka med spiondiskussioner överhuvudtaget? För alltså det bästa sättet för en människa och vara sovjetisk spion måste väl vara som du, att du ständigt har kritiserat Sovjet, ständigt har hållit på att diskutera sovjetmakten, varit en kritiker, och så plötsligt visar det sig att allt var falskt. Ja, det är falskt. Jättebra story. Tyvärr stämmer det inte alls. Nej, alltså tanken att den maoistvänster som jag tillhörde skulle liksom vilja ha ihop med Sovjetunionen, den är fullständigt fantastisk. Vi kallar ju Sovjetunionen för socialimperialistisk. Man såg att det var en lika farlig supermakt som USA. Men till och med säkerhetspolisen insåg att det kanske inte höll. Nej, det kom ju upp en angivare, nämligen min bästa vän, vilket ju heller...